Då sitter jag här med Neko Facility som prisades för årets synd på Manifestgalan. Hur är er reaktion på att ert album Wintermute har tagits emot så väl? Vi är väldigt, väldigt glada såklart. Ja, fantastiskt glada. Och det är fantastiskt kul att se att, att människor liksom vill ta till sig ny synt eller ny musik överlag liksom. Mm. Helst vi vill inte kanske klassa det som synt för att inte sticka någon i ögonen. Jag vet inte. Nej, det är sant. Musiken har ju förändrats en del sen när vi började i Necrofacility i Daringen. Och jag tror inte, när vi spelade in den här plattan så hade vi väl inga liksom förhoppningar eller förväntningar på vad som skulle hända eller hur den skulle tas emot. Men jag tror, jag var i alla fall, jag vet inte hur det var med dig, men jag var lite nervös inför det släppet att det kanske skulle, att folk skulle ta det på fel sätt, förstår du? Liksom, att man går ifrån det här lite andra soundet som vi hade på den och utvecklar det till något lite mer poppigt och melodiöst. Vi bestämde oss någon gång i samband med att vi spelade in Do You Feel The Same att vi skiter i vad vi har gjort innan och vi gör bara det som vi tycker är bra och spelar in låtar som vi tycker är roliga liksom, på något sätt. Ja. Och Necro har liksom alltid varit en möjlighet för oss att experimentera med musik liksom. Det var ju så, Necro var det vi började med. Det var det första band vi hade och fortfarande det enda band vi har, men rent musikaliskt så det hade vi möjligt. Jag kommer ihåg våra första demos vi spelade in, så hade vi byggde egna sampler, så egna sequencer, så vi spelade in massa skrot du hade på din gård hemma i Degerfors, och det har alltid varit liksom ett sätt att kunna leka med musik på ett sätt som inte många andra har liksom, och vi ändå kunna släppa det liksom och kunna stå för det sen. Mm. Ni skriver ju en del listmusik redan idag, eller framförallt Oscar i sitt vanliga vardagsliv. Ni skrev också Covenant senaste singel. Hur har det påverkat er att den fick stora framgångar? Vi hade ju tänkt att vi skulle ha det som en kul grej på Necroplattan, featuring Covenant. Ja. Men Eskil och grabbarna Grus där tyckte det kändes så kul, så de frågade oss om vi fick släppa den som deras singel då, så att det var Covenant featuring Necro, och det tyckte vi var bara en jävligt rolig grej. Ja, faktiskt. Det var en kul grej, och samtidigt så var det ett bra sätt för oss också att få ut någonting från Necro Facility för att visa lite vad som händer och vad som är på gång. Jag tycker att Lightbringer var en bra låt att visa hur Wintermute kanske kommer att kunna låta liksom, ett bra sound på det. Sen hur Oscars och min privata karriär har påverkat bandet, det vet jag inte, men det är, alltså, självklart så påverkar det ju det man gör, så är det ju. Det är ju inget konstigt, men även det som framförallt har påverkat, det är ju att eftersom Oscar jobbar med att producera musik på daglig basis, så har ju hans, vad ska man säga, skills och produktionskapacitet ökat ordentligt. Den här karln är ju ett geni, det bara är ju så. Han är helt fantastisk. Nej, men det jag vill säga är att det tog ju liksom, om man tänker sig, jag tycker inte att varken Black Paintings eller Room har en dålig produktion, jag tycker det är en bra produktion, men Wintermute har ju en ännu bättre produktion, och vi har alltid gillat den här grejen att man blandar det hårda med det lite melodiösa, det lite mjuka, så vi har ju tagit det vi gillar ifrån industri EBM-grejen, och sen så har vi tagit det vi gillar ifrån pop-grejen, och sen andra, vad ska man säga, elektroniska genrer, så även hårdrock eller emo kanske man skulle kunna säga.